denna video har jag tänkt att göra en lite större genomgång av det enkla kontoret. Jag har tänkt att visa hur man lägger till nya användare på sitt företagskonto, hur man skapar offerter och projekt och hur man tid och material rapporterar på de här projekten. Jag har även tänkt att visa hur man fakturerar projekten. Det första man bör göra när man skapat ett företagskonto är att se till att ens anställda har ett användarkonto. Om det är så att man är själv i bolaget kan man bortse från detta steg. För att lägga till användare klickar man uppe till höger på inställningar och sedan hantera användare. Väl där finns en knapp uppe till höger som man klickar på när man vill skapa nya användare. Det viktigaste fälten att fylla i är namn och e-postadress. Om det är så att man kommer att använda Enkla Kontorets personalliggare behöver även personnummer på samtliga användare läggas till. Detta går att göra direkt eller genom att uppdatera en redan befintlig användare. En annan sak man bör göra är att fylla i sitt företags uppgifter. Detta gör man under inställningar uppe till höger och sedan företagets profil. Här kan man fylla i kontaktuppgifter om företaget, plus och bankgiro samt ladda upp sin logga. Denna logga kommer med på alla underlag, offerter och fakturor som man skickar till kunderna. För att skapa offerter i Enkla Kontorer klickar man på det uppe i listen. Då kommer alla redan skapade offerter att listas. Man kan lätt se vilka som blivit accepterade, nekade och så vidare. Det går även att kopiera en offert man redan skrivit för att snabbare kunna skriva en ny. För att skapa en offert klickar man på skapa ny offert. Det första man bör göra är att fylla i uppgifter om sin kund. När man sedan scrollar ner kan man se alla rubriker som finns att välja på ute till vänster. Man behöver inte använda alla utan det går enkelt att välja bort vissa rubriker genom att klicka ur använd. När man gått från toppen till botten och känner sig nöjd med innehållet klickar man på skapa offert. För att skicka en offert öppnar man den och scrollar längst ner. Här kan man skicka den via mail, skriva ut den och kopiera den. När kunden svarat på offerten kommer ett e-mail skickas till dig. Om kunden accepterat offerten kan du enkelt skapa ett projekt som grundas på offerten. Systemet tar då med sig uppgifterna som pris och kundinformation in i projektet. Projektet är nu upplagt och det går att rapportera in både tid och material på det. Till vänster kan man se alla tider som rapporterats in och till höger kan man se alla andra kostnader som lagts till i projektet. Längst upp under projektraden kan man även öppna andra flikar. Här kan man bland annat ladda upp bilder och dokument som hör till projektet. Man kan även lägga till kommentarer och arbetsmoment där man kan skriva en mer detaljerad arbetsbeskrivning till sin anställda. Det går även att skapa ätor för att man inte ska glömma bort att fakturera någon del av sitt arbete. Jag kommer inte gå in mer detaljerat på hur man skapar sina ätor, men det jag kan säga är att det fungerar precis som att göra en offert, dock med klart färre rubriker och stycken att fylla i. De flesta tidrapporterar i sina appar, men det fungerar precis likadant på webben. Man klickar på tidrapport och sedan skapa tidrapport. Man fyller därefter i vilket projekt man varit på och vilken dag. Man skriver hur många timmar man jobbat och en kort kommentar om vad man gjort under dagen. Om man vill går det även att fylla i antalet mil man färdats till och från arbetsplatsen. Så fort man klickar på spara tid så laddas rapporten in i projektet. För att plocka ut ett löneunderlag är det enklast att klicka på tidrapport. Välj därefter vilket datumspann som du vill ha ut underlag för. Efter detta väljer du samtliga användare genom att klicka till vänster om sökfältet i användarlistan. När du gjort detta klickar du på rapportgenerator. Du kan här välja hur du vill att underlaget ska se ut och vilken information som underlaget ska innehålla. Ponera nu att projektet är slutfört och det är dags att fakturera projektet. Om du inte fakturerar i Enkla Kontoret och bara vill ha ut ett fakturaunderlag klickar du på Skriv ut underlag till höger i projektet. Du får nu välja hur du vill att underlaget ska se ut. Om du vill fakturera i Enkla Kontoret så klickar du istället på projektet och sedan på Fakturera ute till höger. Om du redan fyllt i alla uppgifter om din kund och ska fakturera löpande kan du nu bara klicka på Hämta projekt.
Om du vill fakturera det offererade priset klickar du istället offererat i listan. Klicka därefter på hämta projekt. Längst upp till höger i rutan kan du klicka i om fakturan ska ha omvänd moms eller om den ska vara en rotfaktura. Om det är så att det är en rotfaktura behöver ytterligare information fyllas i. Detta görs för att systemet ska kunna skapa en fil som sedan kan laddas upp på Skatteverkets hemsida för att ansöka om rot. När du fyllt i det du vill på din faktura klickar du på Skapa faktura. Du kan välja att skicka iväg fakturan redan nu via mail. Det går även att göra i efterhand. Du kan även välja att bifoga underlag till din faktura. Det jag gått igenom i denna video är en snabb version av en genomgång av Enkla kontoret. Det finns en hel del ytterligare funktioner som går att få aktiverat om man vill på sitt konto. De flesta av dessa finns redovisade under Hem och sedan Extra funktioner. Om en funktion du vill ha inte finns så får du gärna ringa oss och fråga om funktionen. Antingen så kan vi aktivera den på studs eller så får vi ta med oss det förslaget till nästa utvecklingsmöte.